Så. Det var ett jävla gnäll sist om att vi inte hade tänt ljusen. Och så hade vi plasten kvar på blommorna, så nu lär vi fixa det. Blommorna har tyvärr dött sedan förra veckan. Förmodligen för att tog bort plasten så jag får ryka nu. Ja. Ny vecka, nya gäster. Ja. Ska väl presentera er. Vi har Tobias Norlén och Johan Svens. Tobbe, du får berätta lite mer. Vem är du och vad har du för roll i laget? Tobias Norlén. Jag går under titeln Players Manager, men även lagledare. Sen, ja, jag gör lite allt möjligt. Idag har vi suttit och klippt säsongskort. Och jag har bra kontakt med spelarna och jag som tjatar på insamlingar av pengar. Och, ja, jag gör det mesta. Boka resor gör jag. Ja, allt runt omkring. Allt utom det fotbollsmässiga har jag. Ja, Johan Svens heter jag. Jag är nu tredje, andra keeper. Valbo från grunden? Ja, från barnsben. Men vi kan väl börja med din nya roll i laget? Ja. Berätta mer. Ja, jag kom in för den här säsongen för jag ska ju göra värnplikten. Så jag hade ju hört av mig till Tobbe och Isaksson då, liksom, för att jag var med förra året också. Då jag hade en roll som tredje keeper och stod lite i division 4, B-laget. Men inför den här säsongen då, så jag är ju född 99 och vi blev ju kallade till mönstring då. Så då var jag på mönstring och sen blev jag inkallad då. Så nu i september så ska jag åka till terrängregimentet och lära mig att kriga, jag tänker. Och då hade vi ju, tog vi in Tobbe då, jättekul och bra grabb. Väldigt duktig målvakt inför säsongen. Och jag skulle vara någon form av fjärde då, fick stå lite i fyran och vara med på träningarna ändå för att hålla igång och för att, ja, för att det är kul liksom. Men sen så lämnade jag Hassan och Sebbe då. Så min roll ändrades lite så från att vara fjärde då, till andra. Och nu har vi tagit in Josef också då, så nu får vi se, det blir lite konkurrens där också. Men jag trivs i läget nu ändå. Jag tycker det är kul. Väldigt bra, jag gillar att ha många som målvaktstränare också, han tycker jag är skön. Men jag vill höra lite mer om värnplikten. Vart skulle du svara? Till regnregementet Skövde T2. Mm-hmm. Och vad har du för roll där? Terrängskyttesoldat ska vi. Låter skitigt. Ja, det är nog ganska skitigt. Jag har dålig koll på egentligen vad jag ska göra. Mer än att jag vet att jag ska göra det. Jag fick fly så jävligt ganska fort. Vad skiljer du på då? Skyndsikt. Jag skulle ju använda för mycket fantasi och leka krig ute och vara lite Rambo. Du drog en furling. Jag drog en furling. Ja, det gjorde jag. Jag hade sköter på mönstringen 3 gånger också. Så jag tror jag fattar. Vad heter det? Mönstring. Nej, sköter. Ja, skjutet. Ja. Ja, nej men kul. Ja, men september eller så. Ja, september. Men Tobbe, du då? Mm. Det är ju svårt för utomstående, ibland även för dem i laget, att veta exakt vad du gör. Det är väldigt många som kommer fram till mig och till andra och frågar så här, vad är Tobbes roll? Play manager? Ja, men... Det är alltså Allbäcks roll i landslaget, ja, för några år. Ja, den är jävligt diffus. Ja, vad, hur skulle du förklara din roll då? Men min roll, jag vet inte vad jag har riktigt för roll om jag ska vara helt klar med det hela heller. Men jag har ju varit med, jag ger mig in på min femte säsong i någon funktion i A-laget. Och jag gör det jag tycker jag gör, har gjort alla säsonger. För det handlar ju om att fylla de funktioner som finns runt omkring. Det är inte bara att ställa ut koner som Henke gör, planera träningar och sköta matcher och träningar. Det är ju så mycket runt omkring. Det är ju, jag vet inte, jag pratar nog ganska mycket i telefon och det är ofta fotbollsrelaterade samtal. Och jag tror jag pratar ganska mycket med Isaksson i telefon också. Det är ofta, träningar ska bokas, matcher ska bokas, spelarövergångar. Igår ringde jag svenskan om Josef just och se om han var licensierad i Qatar fortfarande. Det är sådana grejer också som det är mycket runt omkring, mer än bara själva fotbollen. Har ständig kontakt med styrelsen. Så det är mycket runt omkring som jag inte har med själva fotbollsspelaren att göra.
I morse klippte du årskort. I morse klippte jag årskort. Eller säsongskort. Ja, det gjorde vi bra. Ja. Men det är, jag fyller funktionen som jag tror är, jag gör ganska mycket nytta. I år har vi haft brist på materialer också, så då har jag även tagit den rollen. Ja, ja. Där är jag väl ansvarig för att det ska alltid finnas material. Sen är inte alla nöjd med inköp av bollar, men det är en annan femma. Nej, det har varit lite... Det har varit mycket snack om mina inköp av bollar. Men du har ju en bra relation med Intersport i alla fall. Ja, den är femstjärn. De gillar dig och du gillar dem. Ja. Det brukar ju vara ett varningstecken när försäljarna gillar kunden för mycket. För då är man en bra kund. Ja, men det, jag tycker Volvo FF är en bra kund till Intersport. Mm. Men du sa det, du har varit här i hur många år då? Ja, det är femte säsongen med A-lagsverksamheten. Och nu är jag inne på tredje säsongen med Isaksson. Ja, tredje säsongen med Isaksson. Och det är en otrolig resa från vi har varit med i Division 2 den här säsongen. Hur togs du emot av ett nytt tränarteam då? Du kände kanske Macka Larsson sen innan? Ja, Mackan kände jag. Han var ju spelare i truppen. Men Henke som kom in som ny... Jag hade en jävla respekt av Isaksson. Var du rädd, Henke? Ja, men Henke... Jag hade ju mött Henke i fyra. Mm. När vi var andra tränare, då spelade du i Huge också. Mm. Ja, och vi kom ju ofta med väldigt bra lag mot Huge. För det fanns ju alltid en tanke att vi ville slå Huge just. Och vi visste att Isaksson var aldrig nöjd efter de matcherna där man mött val. Mm. Och jag vet inte hur det gick. Jag tror vi vann båda den säsongen. Mm, det är nog inte omöjligt. Ja, det var ju då Macka Larsson hängde från egen plan här då. Just det, ja. På Åbyvallen. Och så borta, där, det är ett av de finaste ögonblicken någonsin. Det är Daniel Lane och drar en 40 meters passning. Kross mitt i sidan. Borta mot Huge, den passningen. Mm. Nej, men så jag hade en jävla respekt för Henke när han kom. Det säger jag. Jag hade ingen koll på Isaksson heller. Mer än att jag hade mött han på... Men det är intressant att höra hur det började. För nu känns det som att ni har en... Henke och jag har en ganska sund relation. Ja. Henke är bra för mig, måste jag säga. Han håller koll på dig. Ja, men han har lärt mig mycket på de tre säsongerna. Men hur började det? Ja, men han frågade om jag ville vara kvar och jag berättade. Och han var ganska tydlig vad han ville... Vad förbättringspunkter ganska tidigt. Vad det här ska förbättras. Och det tycker jag lät jättebra. Och jag sa att jag kan göra det... sköta de bitar som behöver skötas. Och det fick jag förtroende. Ja, det var ju lite, det hände ju ganska mycket när jag är inblandad också. Det var ju det du ville komma till. Skellefteå borta i fjol. Mm. Då var du med Svens. Ja. Ja. Får jag höra Svens historia först? Ja, Svens får berätta den historien. Vad minns du av den här historien? Ja, Skellefteå borta. Eller Morö borta är det va? Ja, det var det. Moren borta var det. Det var ganska kallt när vi kom dit. Alla kom ut, alla var ju trötta efter bussresan. Det tog lång tid. Kommer vi av och så kommer vi in i... Vad är klockan då på dygnet? Tio, halv elva. På kvällen? Ja. Mm. Hur länge hade ni suttit då i buss? Sju timmar. Jag tror vi stannade efter det. Vi stannade utanför Sundsvall och gick lite. Men spelarna var ganska mör. Ja, spelarna var ganska mör. Längtade in till hotellrummet. Ja, det gjorde vi. Mm. Och så kommer vi in där i lobbyn och alla har slit på sina väskor och grejer. Tobbe går fram till receptionen och börjar surra lite. Och sen jag vänder mig om där för jag tar ju för givet att Tobbe har koll på vad som händer. Mm. Sen har jag... Känns han som en person som har koll på vad som händer? Nej, men man lär ju ändå lita på att han har det. Ja. Så att, men någon utbrister jag att Tobbe har bokat fel datum. Och då får hela truppen reda på det. Och då räddar ju världens hela liv. Och inte skitnöjd. Och jag och Sebbe skulle sova med någon annan egentligen. Och så skulle jag sova med Sebbe, men Tobbe ville inte det. Ifall någon av oss blev sjuk och skulle båda bli sjuk. Och så då blev vi Isaksson lite less på Tobbe. Då. Så det är klart att vi inte blir sjuka och så... Och jag säger det att en resa är slut först när jag kommer hem på kvällen. Jag har som puls varje resa, varje flyg, varje buss, varje hotellbokning. Men när man gjort det där ett tag, då vaggas man in i en lugn, framförallt flygresan, där har jag en extrem puls. För det är så mycket som ska klicka hela vägen. Så jag har alltid en puls på de resorna för att jag vet att resan är slut och har kommit hem.
Så den här hotellresan, jag vet ju exakt, folk tycker att det är konstigt att jag skriver ner någonting. Men jag har ganska bra koll på mina bokningar, jag har allt på mail och så vidare. I mitt mail står det rätt datum. Det har jag fortfarande bevis på. Och så när jag kommer dit och ska boka vårt hotellrum, då kommer jag fram och så säger Volvo FF och den här trevliga receptionisten i Skellefteå. Ja, ni ska komma imorgon. Jaha, säger jag. Ja. Så han tar fram de här korten vi har till hotellet och säger ja, här. Lördag till söndag 25-26, säger han. Och jag får ju, då får jag lite puls. Det står ju 20 spelare som ska hotell och jag bara, finns det platser i natt? Ja, nu har du en jäkla tur kan säga och det finns rum. Så vi fixar rum till er i natt. Det är absolut inga problem. Jag började flippa min telefon och ta fram mejlen och visa att jag hade, att jag hade rätt datum. Det var ju nästan mer, eller då tyckte jag att det var viktigare att peka ut att du hade rätt datum inför oss. Eller ja, att peka ut det för receptionisten. Ja, men för jag vet ju att... Du känner att du ville vinna tillbaka. Jag ville vinna tillbaka det där. Så jag visade att jag har inte gjort fel. Men just det här med att tappa och vinna tillbaks, det känns som att det är lite av din vardag i laget. Alltså vi kan ta en vanlig träningsvecka, så kan det komma nya träningsoveraller. Mm. Och du springer in och du skriker åt folk och du är alltså allmänt otrevlig för att sen bli kompis med dem innan träningen ens är slut. Ja, men det är, vi har ju inte sån, jag har ju sån relation till flera spelare. Ja, från ditt håll? Ja, från mitt håll. Ja, men jag och Ström har ju inte en sån relation till exempel. Han kan jag skälla på, så vet jag att han kan skälla på mig också. Så. Mm. Det känns bra. Men där uppe där i Skellefteå, det var panik. Alltså. Det var. För sen började jag ramla in sms. Då hade det här spredet sig som en löpel bland annat folk. Så jag fick ju så här, ska du boka en hotell i sommar så kan du boka rätt av. Det hade spredet sig. Så alla, det var det enda jag pratade om. Mm. Nästa den säsongen var hotellbokning i Skellefteå. Det var bra. Ja, det var kul. Jag kan ha båda ett i skolan. Mm. Ja. Ja, det är lite roligt. Ja, är... Nej, men hur som helst så, de som går i nian nu, eller F17, flickor F17 i Valbo, har ett litet önskemål. De tycker att du har en stor trut. Du gillar att snacka. Så, då är vi tillbaka med lite förberedelser. Jag har fått veta att det finns någon form av Chubby Bunny Challenge, eller vad det kallades. Vem har störst trut i Valbo FF, helt enkelt? Man har någon taktik att lägga dem så här. Ja, jag vet inte. Jag vet inte alls hur jag ska göra, jag har taktik, ja. Det var lite tempo, Tobbe. Kan du prata samtidigt? Tre var nu. Sluta tugga. Det går inte. Nu så kan jag. Tre var. Fjärde. Jag får inte in mig då. Jo, tryck. Andas med näsan. Fyra. Tobbe. Det kan inte jag. Sluta prata och tryck istället. Är det fem nu? Mm. Sex. Nej, men mer. Det lär jag kunna trycka. Tryck in den till. De är mjuka. Ta en sjunde. Åtta. Eller bara. Jag tycker inte ens om sådana här. Du fick ju typ 6. Jag hade 12. Jag fick ju panik. Alltså när man kom in i går den här, då kändes det som man skulle få så här kräkreflex. Ja, jag har ju en sån, ja. Kräkreflex. Ja, det var roligt. Grattis, Svens. Tack. Men den är lagd till handlingarna och nu ska vi spela hemma premiär i helgen mot Sundbybergs FF. Sundbyberg, ja, IF. Ja. Det blir väldigt spännande match imorgon. Det ska bli riktigt kul. Framförallt att spela på Galevallen. Vi mötte Sundbyberg i en träningsmatch för 2 säsonger sedan. Mycket har hänt i Sundbyberg sedan dess, det vet jag. Mycket har hänt i Valbo också. Ja, så är det ju, absolut. Men har vi någon koll alls egentligen? Vi har ganska bra kontakt. Vi har ju dålig koll på Stockholmslagen framförallt. Men vi har ett bra kontaktnät. Så vi har information om Sundbyberg imorgon också. De har några duktiga lirare som vi kommer behöva se upp med. Och vi måste göra en topprestation imorgon. Och jag tycker träningarna den veckan varit bra. Jag tycker det har varit lite grinigt. Men igår hade juniorerna match. Juniorerna kommer spela i division 4 herrar. Mm. Och vi hade några spelare från A-laget med. Det var du, Strid och Gabbe.
Var Kasper med? Kasper har gjort det nästan. Ja, Kasper var inte. Men han var där och kollade. Ja. Och då höll du nollan? Gjorde jag. Så bra humör igår? Ja, igår var det bra humör. Mm. Ja, Strid skötte sig också. Annars brukar han kunna få en känga när vi spelar. Mm. Han brukar inte. Och Gabbe hängde 3. Gabbe hängde 3 och såg riktigt bra ut. Jag tyckte det hela... Vi hade ju liksom inte... Vi fick ingen riktig press på oss någonsin under matchen. Utan vi fick ju rulla ganska mycket. Och det var ju kul att se att... Men att de klarar av en sån matchspel också. Jag har ju inte spelat så mycket med de här grabbarna. För Division 4-truppen förra året som jag var med i såg ju helt annorlunda ut än vad den gör i år. Så att det blir kul att se. Jag tror på det här gängen. Så det är unga, duktiga killar. Och Division 4-laget i år har ju lite bättre förutsättningar än förra året. Ja, så. Om jag har förstått det rätt. För nu har man Gustav som tränare, jätteduktig. Man har egna träningstider. Och man börjar fylla upp truppen. Med lite fler folk. Ja. Och det har vi, i år har vi plockat upp Willstrid och Gabriel och Kasper också med. Så vi har plockat upp 3 killar till, från våra egna led upp i A-laget den här säsongen. Och det tycker jag är jättekul. Men det ska bli riktigt kul med hemmapremiär. Det ska bli roligt. Ja. Mm. Hoppas många kommer att kolla. Ja. Och att de köper dina handklippta säsongskort. Ja. För det kommer bli grejer. Vi kommer att ha bättre matcharrangemang. Ja, det känns som Volvo FF är en klubb som hela tiden utvecklas. Ja. Och det tas ganska stora kliv på olika håll. Ja, det vi gör nu det är ett stort kliv framåt. Och det tycker jag är skitbra. Det finns mycket bra i Volvo FF. Jag tycker vi pratade om det Flickor 17-laget. Den satsningen också som jag gjorde där med Flickor 17-laget. Det kommer bli gynnsamt i framtiden, tror jag. Då sätter vi punkt på avsnittet. Med, ja. Och tacka för att ni vill komma till min... soffa, ja, utan tack. Blommor. Mm. Med tända ljus. Med tända ljus. Har ni några önskemål på gäster nästa vecka? Det skulle ju faktiskt vara kul att få hit Ström. Ja, Ström. Ja. Och då vill man ju ha med hans vapendragare. Hagler. Hans extra pappa. Ja.